Sveriges bestämda vilja att under alla förhållanden hävda sin självständighet under nu pågående europeiska konflikt har framtvungit en omfattande beredskap i överensstämmelse med den kända satsen att om man vill fred måste man stå rustad för krig. Genom tillmötesgående från de högsta militärmyndigheterna med vilka det gällde att titt och tätt konferera för att inte kameran av misstag skulle fånga olämpliga motiv blev det möjligt att uppta efterföljande bildserie från någonstans i vårt vidsträckta land. Den ger glimtar av hur livet gestaltar sig för många av de inkallade i onådens år 1940. Svensk beredskap av idag är i själva verket en ganska omväxlande blandning av ytterst realistiskt allvar och trivsam vardagsidyll. Den senare givetvis endast i den mån förhållandena medger. Att militära övningar kommer i första hand är uppenbart. Det gäller inte bara att kunna marschera med bibehållen räckning i ledet. Minst lika viktigt är att besitta den fysiska spänst som erfordras vid snabba framryckningar i terrängen, varvid individens uthållighet och anpassningsförmåga ställs på prov. Att sedan sikta rätt och skjuta lugnt hör till utbildningens grundläggande element. En vilopaus då och då skänker behövlig avspänning. Man måste vara i form, antingen det gäller fortsatt språngmarsch eller en högtidligare defilering för det högre befälet som må hända inspekterat utbildningen just den dagen och nu med kritisk blick granskar truppens hållning. Många andra sysslor måste utföras vid sidan av de militära övningarna. Det går till exempel åt en hel massa bränsle till kokvagnar och kök, och handräckningen får knoga ordentligt på vedbacken så att tillgång och efterfrågan från köksdepartementets sida håller jämna steg. Man sätter vidare en ära i att så långt tiden medger räcka civilbefolkningen en hjälpande hand vid förefallande behov. Och bakom Simunde gård avancerar som bäst en fredlig skyttelinje med liarna i högsta hugg. En van slotterkarl på flygel, nummer 90 Karlsson Storm, håller ett öga på räckningen. Gräs och blomster mejas med nästa militärisk precision och uppehåll görs endast när äggarna måste brynas. Det sker på äkta lokalt maner med så kallade sigdespån, avlånga träbitar som bestrukes med smärgelsand och som lär vara oöverträffade för att sätta den rätta skärpan på siktens blanka stål. Sedan fortsätter slotten med fördubblad iver. Och när ängen ligger färdig hör det till god ton att ägaren bjuder på en kaffetår. I överensstämmelse med gammal tradition brukar man vid samma tillfälle sätta igång med några för provinsen typiska lekar. I första hand kommer naturligtvis varporna fram och i den konsten är infällningarna riktiga överdängare. Befäl och manskap tävlar om de bästa kasten så att stenarna till slut ligger i en tät hög runt målpinnen. Därnäst i popularitet kommer väl stångstörtningen. Den vackra rörelsen när nummer 56 Danborg bryter upp stången är något alldeles speciellt för denna idrottsgren och fordrar stor träning. Efter en kort ansats slungas stången så att den beskriver en båge i luften innan kortändan med en dov duns tar mark. Är stämningen riktigt hög händer det att man som avslutning sätter igång med den åldriga leken tämja stutar. Här gäller inte bara äran utan också att klara sig från ett obehagligt dopp i en tämligen dygig vattensamling. Repet spänns mellan de båda kontrahenterna och dragkampen börjar med växlande lycka. Med förtvivlans mod klamrar man sig fast vid grästorvorna medan fötterna tar spjärn mot marken. Den som först tröttnar är såld. Under åskådarnas munterhet dras han obarmhärtigt i plurret varur han efter en grundlig kallsup och med kläderna fulla av alger småningom uppstiger lik en fröstande flodgud. Råkar det vara avlöningsdag träffas man senare vid det långsträckta bordet där man efter att ha framvisat nödvändiga dokument och skrivit sitt namn på kvittenspapperet blir delaktig av det slantar kronan ljukt men rättvist utdelar hos sina försvarare. Sedan får man fördriva några lediga timmar så gott det går i förläggningen. Till och med vakten slår sig lös och halsar en mycket oskyldig Valencia
till veckopressens racklande detektivhistorier, medan en annan föredrar att öva sig i pistolskjutning och pricka måltavlan full med pilar. I Larssons frisersalong betjänas kunderna lika snabbt som effektivt. Någon permanentning förekommer dock inte. Småningom kommer skrivgrejor och musikinstrument fram. Banjon klirrar för fullt och det är kanske inte så lätt för Söderlund att samla tankarna när han med styva fingrar präntar sin hälsning till gumman där hemma. I en förläggning fattas det sällan glädjeämnen, men ett av dem får ett alldeles särskilt inslag av helgd och högtidlighet. Det är när någon liten ny medborgare kommer till världen. Då inbjuds släkt och vänner att närvara vid dopet. Kompaniet ställer upp i fyrkant kring det improviserade altaret på vilket chefens egen stålhjälm placeras istället för dopfunt. En allvarlig, nästan bister stämning präglar den enkla akten som lika fullt får något av sommarens frid och blomstrande ymnighet över sig. Sedan en psalmvers sjungits mottar den nydöpte Carl Wilhelm Åke Olofsson kompaniets faddergåva i form av en försvarsobligation, varefter följer raden av lyckönskande. Vi hoppas att pysen ska växa upp till en duktig svensk och att hans livsgärning kommer att formas under lugnare förhållanden än det nuvarande. Men försvarsområdets befälhavaren ser ut som om han tänkte att det nog blir en bra soldat av den grabben. Så där ter sig den idylliska sidan av beredskapen. Men allvaret är aldrig långt bort. Det märks bäst på alla poster som fullt stridsberedda vakar kring vårt lands långa kuster. Hälften av en kantställd båt kan gömma lite där varje, till exempel en trygg landstormsman med uppgift att hålla utkik över ett visst strandområde. Påpasslig och skarpöjd går han på sitt pass, djur och skur, fullt medveten om det ansvarsfulla i sin uppgift. Blåser det för mycket kryper han i le om sitt utmärkta stormskydd, där det också är lättare att hålla kikaren stadigt för ögonen. Vad han upptäcker just nu är inte gott att veta. Något viktigt måste det i varje fall vara, ty ögonblicket därpå larmas den lilla posteringen och rusar i full fart till sina skyttegropar, varifrån den börjar avge eld. På en annan plats njuter man ännu sin siesta i den lilla fiskeboden som apteras till provisorisk bostad. Vapenputs och tidskriftsläsning får de långa väntetimmarna att gå. Och förresten har man försökt göra det så bekvämt som de primitiva förhållandena medger. Men även här har posten sett något misstänkt och rusar in för att varsko kamraterna. I ett höj är det upp och ute. Långt har det inte att springa. Man måste emellertid vara vik som en katt för att snabbt kunna slingra sig in i den knepigt anlagda skytteställningen väl skyddat mot insyn från luften. Snart sticker en rad hotfulla gevärspipor ut mot havet, redo att ge en objuden fridstörare ett varmt mottagande. Larmet går vidare. Från de mest oväntade platser dyker stålhjälmarna upp medan luftvärnet spanar i alla vädersträck efter främmande flygmaskiner. Längre inåt landet hos en större förläggning i larmberedskap är fortfarande den stora friden som medger ljuva drömmar om allt man varit tvungen att lämna där hemma. Hela den krigiska attiraljen hänger emellertid klar till användning. Länge dröjer det inte förrän befälhavaren kommer susande som ett jehu på sin cykel, gör en akrobatisk sväng och springer in. Det blir tjat på pojkarna. Handlöst slänger det sig ur slafarna. Nappar åt sig ett och annat klädesplagg i förbifarten och får bråttom bort till gasmasker och gevär. Det gäller att hitta sina egna grejer i ett nafs, men övning ger färdighet. I nästa ögonblick väller hela plutonen ut genom dörren i rasande fart, alltjämt sysselsatt med att justera klätseln, spänna patronremmarna kring livet och trycka stålhjälmarna stadigt på huvudet. Språngmarschen går till cyklarna, till riktigt slitas ur sina ställ, ty varje man vill vara först på sin plats. Det hänger på minuterna om man ska hinna fram i tid. Ögonblicket därefter trampar redan hela plutonen för brinnande livet mot sin bestämda plats i eldlinjen. Nu byter svenska vapen ifrån sig på allvar. En kulspruta knattrar frenetiskt. Det står en kaskad av tomhylsor kring mekanismen.
grövre pjäser, bland vilka man också återfinner äldre modeller, laddas med febril brådska. Skjutfaktorer bestämmas med tillhjälp av moderna instrument. Order förmedlas genom behändigt uppmonterade radiosändare, väl dolda i terrängen. Klart för skott. Några kilometer därifrån markerar ett våldsamt uppkast platsen där den sprängladdade granaten slagit ner. På ett annat ställe riktar en kulspruta spårljus vita ränder mot himlen på sin väg mot det svävande målet. Det var bara övning den här gången och därför återfinner man snart truppen i sin förläggning i färd med underhållsarbeten av skilda slag. Sedan är man färdig för ett mål mat. I de mindre posteringarna riggar man upp matbordet på någon idyllisk plats medan båtar och fiskedon alldeles in vid strandkanten där friska vindar fläktar kring matkärlen och havsluften förlenar kalopsen extra sälta. Vid de större förläggningarna trängs man kring rymliga behållare med inbjudande ärtor uti, kör gaffeln i fläsket och får till sist en rejäl pannkaka på tallriken. På aptiten är det inget fel, allra helst som kronans kaka är både god och riklig. De stora, vällagade portionerna kunde sannoliken få det att vattnas i munnen på vem som helst. Råkar det nu vara en lördag fordrar säkert den yttre aspekten en lätt justering med tanke på dansbanans fröjder. En dusch kan i varje fall inte skada i sommarvärmen. Kallt vatten har en underbar förmåga att pigga upp och känslan av fysiskt välbehag tar sig gärna uttryck i en serie kromande rörelser nästan som om den utvalda på avstånd redan stod och stod på. Så går man till skräddare Alin och måste vacker ge sig till tåls medan brallorna får nya väck. Rena, nypressade och glada i hågen träffas kamraterna senare på dansen där det aldrig brukar vara ont om söta flickor. Med liv och lust går svängommen till tonerna från förläggningens eget kapell. Tröttheten efter dagens ansträngande övningar är som bortblåst. Fiolen gnäller, dragspelet bälgar, slagverket dunkar takten så att det hörs genom halva socknen. Och medan skymningen faller sitter det evigt sommarförälskade paret på sin bänk, glömskt av allt i världen utom sig själva. Men kring landets kuster håller beredskapen oavlåtligt vakt. Sverige vill försvara sitt oberoende. Därför går handfasta män dag och natt med geväret över axeln, redo att offra sina liv för allt vad vi innefattar i begreppet svenskt. Låt oss sända dem en tacksam hälsning.